Jag ska flytta hemifrån. Jag har köpt min första lägenhet. Och det är helt sjukt. Och jag kommer flytta in om typ allt från 3 veckor till 5 veckor typ. För det beror på när hon kan tömma lägenheten och så. Men det är väldigt snart oavsett. Så, jag har shoppat väldigt mycket på IKEA. Och idag ska det bli en haul. Det är grejer som jag fortfarande behöver som jag inte hittade på IKEA eller inte ville ha på IKEA. Som jag måste köpa någon annanstans. Och sen alla stora grejer, möbler och så, det kommer jag köpa när jag har flyttat in. För att jag ska kunna mäta och så där innan jag köper. Och tänka igenom vad jag vill ha för färger och så. Men jag tror typ jag har köpt det allra mesta nödvändiga i alla fall. Så vi kör. Jag kommer inte säga några priser för det orkar jag inte. Och det är ju lätt att kolla upp också, det är ju på IKEA bara. Vi börjar med glas tänker jag. Jag har faktiskt köpt ganska mycket glas. Först så köpte jag såna här vanliga dricksglas. Och då köpte jag 4 stycken. Såna här. Jag tyckte de var jättefina faktiskt. Det är typ såna här vi har hemma nu fast de är lite mindre. Så jag gillade de här, att de var samma fast större. Jättefina. 4 sådana köpte jag. Sen köpte jag 4 stycken kaffekoppar, kaffemuggar eller vad det heter. Okej, jag fick flytta lite närmare så att ni ser. Men jag köpte 2 sådana här stora kaffekoppar. Alltså jättefina faktiskt. Eller? Jo, men jag tycker det är fint. Så eftersom de är så stora så kan man ha dem till te och sånt också. Inte för att jag dricker te. Men ja, om jag får besök eller någonting. Så 2 sådana. Och sen 2 små. Alltså det är ju samma grej fast mindre. Sen har vi lite vinglas och så. För det första, 2 vitvinsglas. Jag köpte inga rödvinsglas för att det är skitäckligt. Oj, jäklar. 2 vitvinsglas i alla fall. Sen köpte jag 2 såna här. Martiniglas. Alltså vi får ju se om det kommer till användning, men det är kul. 2 såna i alla fall. Tänker jag markera drinkar och så, det blir kul. Jag fyller ju 20 snart, så snart får jag gå på systemet. Ja, det här blir kul alltså. Ni kommer få hänga med på allt det här, tror jag. Sen sista glasen så köpte jag såna här champagneglas. Alltså jag har aldrig sett såna champagneglas tror jag. Jag har bara sett såna här smala, höga. Men de här var jättefina. Och det är liksom champagneglas. Jättefint. Jag köpte 4 sådana i alla fall. Sen så vet jag inte vart jag ska få plats med alla grejer. För lägenheten är 30 kvadrat. Så den är ganska liten. Och jag har ju inte så här jättemycket förvaring. Men det löser sig, tänker jag. Jag köpte en sån här tillbringare med kork. Alltså jättefint tycker jag. Tänkte om man ska göra iste eller någonting sånt där. Kuligt. Det var i alla fall alla glas och så. Så nu går vi vidare till små pryttlar och grejer. För det första, en sopborste. Det kan väl vara bra att ha, tänker jag. Inte vet jag. En toaborste. 2 stycken stekpannor. En stor som är bra. Inte vet jag. Men om jag ska bjuda på mat eller om jag ska göra pannkakor så är det ju nice. Och sen en liten. Om jag bara ska laga mat till mig själv så räcker det med en liten eller vad som helst. Jag tyckte i alla fall det var nice att ha en stor och en liten. Sen köpte jag faktiskt en pajform. Ja, vi får ju se hur ofta jag kommer använda den här. Men jag tyckte den var så fin. Okej, det var 3 kassar. 2 kvar. Men de här har inte varit fulla alls. Och nu kommer vi till det mesta. För det första. Sushipinnar. Jag vet att man får mer pinnar när man köper sushi. Men de är ju så här flisiga och så. Så jag tycker det är nicer att ha egna. Och de här var jättefina. Ska vi se. Det är så här ingraverat. Ett rivjärn. Vi får se om det räcker med ett sånt här litet. Nu hemma så har vi ett sånt här stort, alltså
som ett block liksom med olika riv storlekar eller vad man säger. Och det här är ju bara en små rivgrejer. Men jag tänker att det räcker. Men jag vet inte, vi får se. Den här har jag så länge i alla fall. En sån här grej som man ställer disk på när man har diskat så att det torkar. För jag har ju en väldigt liten diskbänk. Alltså jag vet inte hur jag ska få plats med alla grejer på diskbänken. Som tur är så finns det en mikro som är inbyggd. Så jag behöver inte ha en mikro på diskbänken i alla fall. Men jag behöver ha en kaffemaskin. En vattenkokare säkert. Åh gud, vattenkokare måste jag köpa. Vad behöver man mer? En kolsyramaskin, för jag måste ha bubbelvatten. Så jag får i alla fall helt enkelt inte plats med ett diskställ. Plus jag tycker det är fult. Så jag köpte en sån här. Ett dra på lakan. Alltså jag har redan lakan. Såklart. Men jag har länge velat ha ett dra på lakan. För jag tycker det är så irriterande. Och vika in under. Och så åker det upp. Nej. Så jag köpte en sån här i alla fall. Sen såg jag den här när vi var klara typ. Och det kanske var onödigt, men jag tyckte att den såg cool ut, så jag måste testa om den funkar. Det är en sån här luddpälsborttagare istället för en klädroller helt enkelt. Jag köpte en klädroller också, men jag tänker om det här funkar, då är det ju liksom återanvändningsbar. Och man behöver inte hålla på med klister, grejsmojser och slänga och så. Nice! En tvålpump till toan. Tre stycken små matlådor. Det här är faktiskt väldigt bra att ha. Alltså, men typ om jag har skärt upp en paprika, men då kan jag lägga det här i. Eller om jag äter tacos så är det lite grönsaker kvar. Ja, men det är mycket bra att ha såna här i alla fall. Sen köpte jag också vanlig storlek på matlådor. I glas, för jag vägrar ha i plast, för jag tycker alltså det kommer ju sätta smak i plasten, tänker jag. Och så blir det så här missfärgat. Nej. Så jag måste ha glas i alla fall. Men jag köpte, vad köpte jag? 5 såna här. Med tillhörande lock i trä. Sista i den här kassen är ett knivställ. Vi har aldrig haft ett sånt där hemma, men jag tyckte det såg så coolt ut. Och så smidigt, för då behöver man inte ha knivarna i en låda, för jag tycker det tar så mycket plats. Nu har jag ju precis sagt att jag inte har mycket plats på diskbänken. Men den tar inte så mycket plats. Så jag tänker att jag ska få det att funka. Nu har vi sista kassen. Först och främst en brödkniv. En liten kniv. Jag ville också ha i samma serie, så finns det en, alltså en större sån här. Alltså en vanlig kniv, fast större. Det måste jag liksom ha. Men den var slut, helt slut. Så jag får åka tillbaka och köpa det någon annan gång. Men det ska jag ha i alla fall. Grytlappar. Heter det grytlappar? Jag tror det heter grytlappar. De här var i alla fall fina tycker jag. Sen så såg jag den här, så tänkte jag det här måste man säkert ha. Någon sån här skrubbgrej. Som man skrubbar frukt och sånt med. Så om jag ska göra potatis eller någonting så skrubbar man. Ja, det är säkert bra att ha. Ett måttband. Bra att ha, antar jag. Och sen hittade jag den här. En liten låda med verktyg. För det måste man ju ha. Nu kan jag inte öppna den här. Jag kan i och för sig klippa upp den, men det orkar jag inte. Det är i alla fall en hammare. Någon slags tång eller någonting. Och sen någon annan grej som jag inte vet vad det är. Och sen är det en skruvmejsel. Som man byter ut själva skruvgrejen på. Jag har aldrig sett det och jag tycker det var jättesmidigt. För då behöver man bara ha en skruvmejsel. Mycket nice. 3 stycken disksvampar.
en diskborste. Och sen en sån här flaskdiskborste. Så man kan diska vattenflaskor och så. Ett tvåpack med saxar. En liten och en stor. Här har vi klädrollen som jag pratade om. En potatisskalare. En vitlökspress. Och den här var typ jättesmart för man kunde typ öppna den här så man kan diska bättre inuti. Ja, nu vet jag inte hur, men den var i alla fall smart. Och den är väldigt tung. Och det tyckte jag var ett bra tecken, för jag tycker det är så svårt att pressa vitlök. Jag vet inte om jag har jättedåliga muskler eller någonting, men det är väldigt svårt, enligt mig. Jag behövde byta batteri på kameran, om det är någon annan vinkel eller något nu. Jag hittade en sån här jätteliten gullig pensel som man penslar bröd och sånt med. Jag vet inte om jag kommer baka bröd egentligen, men man kan ju hoppas. Ett kit med en burköppnare och en, vad heter det? Kapsylöppnare heter det. En pastaslev. En visp. Och en soppslev. Sen hittade jag den här. Som var väldigt cool. Det är alltså ett durkslag. Och eftersom jag har lite förvaring så måste jag tänka att allting ska vara så litet som möjligt. Och den här kan man då alltså trycka ut. Väldigt nice. Nu är det faktiskt inte så mycket grejer kvar. En köksvåg i alla fall. Nödvändigt att ha, tänker jag. Speciellt eftersom jag kommer ha Nero ibland. Eller ofta. Och då måste jag väga hans mat och så. Kökshanddukar. Fyrpack. Jag tyckte de här var jättefina. Det är fyra olika mönster. Så här ser de ut. Jag tyckte alla var jättefina faktiskt. Sen måste jag ju köpa handdukar och duschhanddukar och allt sånt där. Men det, jag vet inte, jag tänkte att man kanske inte vill köpa det på IKEA. Det kanske är jättesköna handdukar och så, men jag vill nog köpa det någon annanstans. Okej, de två sista sakerna nu. Och det är två kastruller. En liten. Och en stor. Den här är 2 liter. Och den här är 5 liter. Nice. Ja, det var det faktiskt. För allt det här. 3332. Och det tycker jag är otroligt alltså. Jag tycker det var jättelite. Det kanske inte är det. Men jag tyckte det var jättebra för allt det här. Jag har ju typ fått det mesta av allt jag behöver. Men som sagt, ni kommer få hänga med på när jag flyttar in och inreder och packar upp och allt sånt där. Och det kanske faktiskt blir i nästa video typ som jag flyttar in. För jag kommer nog inte ha tid att filma någonting innan det tror jag. För nu kommer vi flytta först. Hela familjen till en lägenhet. Och sen typ 2 veckor efter så kommer jag att flytta till min lägenhet. Så det blir väldigt mycket. Och mitt i allt det så kommer jag också börja plugga. Så jag tror att det inte kommer en ny video på ett tag nu tills jag flyttar in i min lägenhet. Men i alla fall, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi i nästa.